just idag har väldigt många velat titta på de här smyckena med nyx som jag har. Vad har du att ta dem här? Det är ju Viva Nilsson smycken som vi mest har här. Och de här armbanden har faktiskt jättemånga provat idag. De är himla snygga, effektfulla. Med lite silver och svart och nyx. Och så är det bergkristall i baksidan. Så det kan jag säga att det är nog det som gäller igår. Det har du, sa jag. Kanske med... Ja, det gör det. För att det här är ju klassiskt, kan man säga. Det här är ju inga nya smycken. Utan de här tillverkades alltså fram till 1974. Och sen så har det inte gjorts någonting. Så att det är klart trenden, men det här är ju gamla grejer. Som är moderna nu. Det tycker jag är rätt häftigt. Det klassiska smycken som gäller fortfarande. Ja, precis. Enklare och stramare. Vi åker runt mycket i Sverige, i antik-Sverige. Hur skulle du vilja beskriva mässan här i Helsingborg? Ja visst, den här är väldigt mycket. Det, och det där är skillnad. Det här är från en teckning, en kursteckning. Ja men det är roligt, det är lite somrigt och det är många människor på semester man, som är glada. Och, som och den där enklare tranan där och den är från en lacka. Mysigt i Helsingborg.